Det mötet Tingsryd mot Linköping i Superallsvenskan som ska granskas lite extra. Och ni kan se här i tabellen hur de båda lagen tampas runt kvalsträcket. Om man undviker just det här att man bara glider. Det har han inte heller gjort, men just att man är medveten om det. Och så kan hon framåt. Aggressivitet, hjärta, Tingsryd, de gröna gör en mycket bra första period, men powerplay-spelet är inte bra. 6 minuter i första perioden utan mål. Istället powerplay för Linköping. Svein Nørstebø, norsk back i Linköping. Och Larry Pilot mot Fredrik Jensen. 1-0. Yes! 1-0 efter 8:45. Hörrni, vi håller oss till vår strategi. Man måste kunna klara ett skitmål och inte överge det. Det överger vi när vi talar om, okej? Okay? Johan Bylov för Linköping. Det fungerar inte. Henrik Andersson, Fredrik Jensen. 14-4 i skott i Tingsryd. Fortfarande bara 1-0, men bud efter mer. Ja, är det här vårat lag? Det är som NHL. Klar Linköpings uppryckning i andra perioden. Och 1-1 efter 5-0-3 målskytt Mike Helberg. Come on guys, du måste starta precis som vi anade. Alltså åka. Det gäller bara på hucken nu. Stort puckinnehav för Linköping, men de vassa chanserna, de hade Tingsryd. Powerplay. Och Henrik Andersson nära. Jesper Andersson skicklig back i Tingsryd. Och det är nära igen. Mera Tingsryd. Mattias Axner för Linköping. Ett inte särskilt lyckat halvhjärtat skott skapar kontring för Tingsryd. Viktor Ryd. Det är 1-1 efter 2 perioder. Ja, vi har spelat huset bägge två. Det blir 1-1 och Linköping är seriefavoriten, så det ser rätt så bra ut än så länge. Kan Tingsryd ännu bättre? Ja, men alltid kan bättre tycker jag. Linköping får övertag i sista perioden. En man mer på banan nu. Andreas Kroj, Mattias Elm i fjol målvakt i Linköping. Tingsryd fullt manskap igen. Trycket består. Och det är 1-2 efter 7:33. Anders Lönn till förre Tingsrydspelaren Fredrik Envall. Ja, vi har varit tidigare i detta läge, boys. Vi vänder det här. Fortsätta spela likadant. Likadant, riskfritt och jobba som fan. Det kommer. Fortsätta precis likadant. Tiden räcker till. Det är inget bekymmer. Inget lag har kunnat matcha vårat ork. Inte heller dem. Vi kommer att vända det här. Vi spelar vidare. Men Linköping lyckas effektivt stoppa Tingsryd i mittzon och har flera chanser att avgöra. Fredrik Johansson, Mattias Elm. Linköpings Anders Lönn på motbänken. Pasi Mustonen vinkar ut sin målvakt. Jesper Andersson till Bjarne Hurtig. Och där är Henrik Andersson. Det är 2-2. Det blir förlängning. Larry Pilot. Jesus, vad nära. Ja, jag tror vi vinner. Nu kommer målet. Bara han skjuter. Nummer 10, Anders Åkesson. Vi var värdade. Tingsryd fortsätter att överraska. Vinner med 3-2. De
tre andra resultaten i kvällens matcher. Bofors Skellefteå 2-1, Hammarby Nyköping 0-3 och Södertälje Rögle 5-2. Tingsryd kvar på andra plats i tabellen, 2 poäng före Linköping nu. Nyköping upp till femte och Hammarby föll till näst sista plats.